Det är ju helt inlyssna med tom defensiv i mitt barnanker. Alltså får vi balans i spelet. 4-5-1 blir 4-3-3 angrepp, inte sant? De är aggressiva, vi vinner dueller. Så vant lite grann. Så det är så fortsatt på lagen. Tre ball gärna får. Samtidigt så vi rum för bäckenet till offensiv löp, inte sant? Helt inlyssna. Bruk hela kunskapen din på centerbet.com.